papperslösa och samma sak det människor. Det är samma känsla. Det här är Linkon. År 2008 flydde han från Bangladesh på grund av landets politiska stämning. Men när Linkon kom hit så möttes han direkt med avslag från sin asylansökan. Han blev vad som kallas papperslös. Utan rätt till att söka jobb, gå i skolan eller att ens få sjukvård gömde han sig i Stockholms utkanter. Ständigt orolig för att polisen eller Migrationsverket skulle lura runt nästa hörn. Den papperslösa känslan var tråkig, dålig, det är psykiskt mår jätteproblem. Kommer inte sova, man kan inte tänka hur man gör, vad ska man göra. Finns inte planera ingenting i framtiden. Bengaliska polis, de skickar mig i fängelse eller torterar misshandling igen eller skadar mig. Och man därför det psykiskt mår inte bra. Linkon vill inte gå in mer på detalj om vad de gjorde mot honom. Såren är fortfarande öppna och när han kom till Sverige, förvirrad och ensam, visste han inte vad han skulle ta sig till. Trots att han inte hade någon rätt till sjukvård klarade han till slut inte av de enorma bördor han bar på. Var han än vände sig fick han ett negativt besked. Linkon hade nästan gett upp hoppet. Men ändå upptäckte han något som skulle komma att bli hans räddning. Genom en lapp på en anslagstavla på Migrationsverket fick Linkon nys om Röda Korsets vårdförmedling. Jag fick också det bra hjälp också, det Röda Korset. Därför jag tackar dem hela tiden. Jag säger också det Röda Korset, de kan hjälpa också bäst. Framtiden har ljusnat för Linkon. Han bor tillsammans med en vän i Bredäng och söker asyl igen. Han har nyligen fått sitt arbetstillstånd. Tack vare sitt nyfunna välmående har han till och med funnit hopp och drömmar i livet. Ja, först jag har mycket jättebra i stor dröm som uppehållstillstånd. En bra arbete och kärlek.